Bra, vi jobbar upp en applåd för nästa komiker här. Kom igen. Här är Kristoffer Jonsson. Jag, Kristoffer, heter jag. Om ni kanske hör, jag kom inte härifrån, jag är från Umeå. Björkarna och Hagaman och Stad. Umeå. Nej, Umeå säger man fan. Ni ser lite ut som han, när Hagrid Harry Potter, ifall han började tatuera sig. Lite hipster Hagrid. Men jag gillar tatueringar faktiskt. Någon annan med tatueringar? Några. Jag gillar inte när folk ska prata om sina tatueringar. Det är lite jobbigt. När de bara, jag har en triangel, vill du veta varför? Nej, det vill jag faktiskt inte alls. Så kom inte upp efter showen och visa era tatueringar. Ibland blir man frågad, man måste ju prata om dem ibland. Man blir frågad om sina tatueringar, det är oundvikligt. Och det hände mig, jag var ju i USA för inte så länge sedan. Och skulle ta bussen från New York till Boston då. Och där mitt emellan, då fick vi en bensträckare och jag tänkte, jag ska ställa mig upp. Men då lägger det som en svart skugga över mig innan jag ställer mig upp. Och så tittar jag upp och ser den största svarta man jag sett i hela mitt liv som bara står och blänger på mig. Och jag har sett alla fängelsefilmer som finns. Så jag bara, nu blir det ass rape i bussen. Jag kommer bli hans bus bitch. Och hålla hans jävla ficka och sådär. Så han står bara och tittar på mig och så han bara, I like your tattoos, man. Och jag bara, thank you. Så jag började knäppa byxorna igen. Så pekar han och bara, what's that one all about? Och så pekar han på den här, jag vet inte om ni ser, men alltså jag har tagit in Karlsson på taket här. Alltså jag vet inte om ni någonsin varit tvungen att förklara Karlsson på taket för någon som inte är från Sverige. Det blir lite peddo. Det handlar om en flygande gammal gubbe som flyger hem till ett barn och bjuder in sig själv. Sen förstör han pojkens leksaker och flyger därifrån. Så där föräldrarna kommer och fan, har du förstört ångmaskinen? Det var inte jag, det var den flygande mannen. Och de bara, tjena. Sen kommer det jävla aset tillbaka och plockar upp den här pojken och tar hem han. Då har han ett hus på taket. Ja. Och så lägger han sig i sin säng och tvingar pojken att mata honom med godis. Som han har döpt till såhär cock and muck medication. Killen bara, oh shit, det är en skräckfilm. Nej, det är en barnbok. Jag älskar Aschling-grejerna. Jag växte upp med det. Såg filmerna, läste böckerna, allt det där. Nu har jag ju två barn själv. Jag tänker att de ska ju också få samma upplevelse som jag fick. Oj. Jobbigt. Ja, nej men. Så de bara, kom nu ska vi sätta oss och se på en 8-årig pojke lite hyss och så var han tvungen att gömma sitt träskjul. Så inte hans pappa ska missa honom till döds. Fredagsmys. Och så, nej men det är så gammalt, vill se på Marvel. Och då blir så här, då förvandlas man själv till Emils pappa. Sätt dig ner och håll käften och titta på när farbror Melker målar om i köket. Nej, det är lite så. Som sagt, vissa säger att det inte är så pedagogiskt när det kommer till mina barn. Det kan jag kanske köpa också. De är fan jobbiga. Alltså barn är jobbiga. Alltså, de är så jävla pryda mina ungar också. Vi var i Italien nu i sommar. Skulle vi bada och sådär. Och så ungarna ska byta om till... Vad vill du höra det här? Vi sitter och talar i tungor i publiken. Nej men så då så här barnen ska byta om, då går de så här, då går, tar på sig badbrallorna så här, då är de tvungna att gå in på toan eller gömma sig bakom en dörr. Så här, själv går man kring naken hemma utan problem. Lite för att visa vem som fortfarande bestämmer också. Nej men så här, då var det så här en dag, då ena pojken, han är inne på badrummet och den andra, han bara, toadörren är låst. Jag bara, men fan, ta bara av dig brallen och på med badbyxorna, inte så svårt. Han bara, nej. Då hoppar han in i garderoben så, för att byta om där. Och då när han sitter där i garderoben, då tänker jag så här,
Fan svårt det måste vara att vara pedofil. Alltså jag kan inte ens få mina egna barn att ta av sig kläderna. För att då får någon annans jävla ung med att ta av sig kläderna. Det är skitsvårt. Likadant med bilden också. Så här, man bara, ställ dig framför den där fula fontänen. Nej, det gillar inte. Då är mina barn kläder på sig. På bilden. Fan, eloge till de här pedofilerna. Ja, nej, Kristoffer Jonsson heter jag, det var allt jag hade för idag.